Thank you.
Eva, kom hem. Hej, vi ber... Jävlar, vilken bomb. Vi ber om ursäkt på en gång för att vi förmodligen inte låter... Eller hur, Joakim? All cred till London. Som har hittat en ny favoritfilm. Men vi låter nog förmodligen inte lika bra som vi brukar göra det. För att idag... Jag var orolig ungefär i ett halvår, om inte mer, över att min Yeti, alltså mikrofonen, ska braka samman. Vilket den gjorde nu idag. Men det är en bra film. Eller? Ja. Det är härligt med filmer som glorifierar knark. Det uppskattar min son. Ja, men vad bra att det låter bra, för att vi får köra med webbkamerans inbyggda mikrofon idag. Ingen fara, eftersom vi har så otroligt bra Patreons. Är man ingen Patreon så har ni adressen där, patreon.com/slampriket. Vi har så fantastiska Patreons att det var inga problem för mig att klicka hem en sprillans ny mikrofon. Så jag kommer ha mest krispigt ljud av alla på Svampriket framöver. Vad kom på? Vad kom du på? Tänk om inte bossen sparar så bra. Jag vet inte hur den spanar med den. Om den spanar hela tiden. Nej, men det är bara en boss. Ja, jag dödade en ägg. Det borde jag förstå. Tack så mycket, Glenn. Att det är 100% okej. Okay. Fast ändå. Nej, det är precis. Ja, det får vara lite burkigt. Men ni får köpa det. Vi kan inte vara top notch. Vi spelar ju ändå ett gammalt spel. Ja, precis. Men det är därför vi har det. Ja, visst. Det är medvetet. Eftersom vi köper retrospel, då vill vi ha det retro-ljud. Exakt. Så är det. Ja, du tror att det kommer gå... Nej, det är du som tror. Okay. Jag tror ingenting. Har du varit? Ja, jag är här idag. Men det är du som tror. Jag tror. Säg inte att jag tror. Nej, London tror inte. Eller jag vet inte. Ja, det blir en feting mick. Vill du ta det? Ja, men det är så alltså för energy. Ja, det har du. Då måste jag säga. Ja, men du kan, om du kunde snurra sönder den, kan du väl snurra sönder där uppe? Va? Just det. Tror att jag... Jag spelar Bioshock. Så det kommer förmodligen... Nej, men härligt. Så du sitter ju och tokköttar Bioshock nu inför stunden med podcast vi ska göra det. Ja. Så om du failar idag, då skyller du på att du har FPS mode i fingrarna. Ja. Jag är... Ja. Men hur är det nu? Du har koll på läget, du vet var du ska. Eller? Ja, det. Fick jag precis en liten smak av hur det är att vara din lärare på högstadiet. Men din lärare var London. Och du, ja, det är det många som sa. En fråga till er som tittar nu. Var det någon av er som fick notifikation på er smart device eller liknande att vi gick live? Varken Landon eller jag fick notiser idag. Bugg i systemet. Annars får vi stämma till. Det är då vi har skyllat oss pengar. Ja, precis. Vi stämmer Twitch. Jag är all makt på våra Patreon. Ja, men skulle du kunna svara på frågan? Vadå? Om du har koll på vad du ska. Jo, men jag ska inte... Jag vet inte. Alltså, man kan inte fråga sådana frågor. Godnatt, Åke! Godnatt. Men alltså, jag vet ju... Ja, men det är fick... Okej, folk fick notiser. Det var bara inte vi som fick det. Ja, men vad skönt.
Oh, ja, bro. Det var ju här du gick i förut innan du hade den där. Innan jag hade klart av bossen. Men innan du hade skaffat. Men gick innan jag kom tidigare. Jo, jo, du var jag här. Då hade du... Jo, men det här var inte det. Overpower. Speljudet ska vi sänka lite. Säger... Pister. Ja. Det är mycket mer soft i streamen. Man får oss hela tiden. Så klaga. Vi tycker om dig Glenn, jag bara skojar. Ja. Så, tumme upp om det blev bra nu då. Tumme upp. Alltså, de här jävlarna. Oj! Oh, yeah. Alltså, det är så kul ändå. Vad är det som är kul? Att du spelar. Ja, det är kul att du spelar. Ja. Sänkte du lite, sänkte du mycket? Jag sänkte lite. Tror jag, hoppas jag. Jaha. Det var intressant. Ja, ah, exakt. Okej, okay. Ska tänka på det Glenn. Okej, okay, hit. Om du tänker att det är det enklaste. Och hit kommer det. Jag tror att det går... Det skulle vara cool när jag hoppar. Kolla. Jag tror att jag kan göra så här. Jaha, upp där. Alltså jag vet inte, den går inte rakt ut. För där kan jag inte. Nej. Och då borde jag egentligen... Men då sen här kommer jag inte upp där. Ja. Men vi skulle... Alltså det skulle bli lika mycket att gå och där. Mm. Nej. Jag kommer över till den på. Ska jag tacka dig lite? Åtta, okej. Jag speedrunner för Glenn. Okej, speedrun för Glenn. Yeah. Hashtag speedrun för Glenn. Ska vi döpa namn till Land och Lira till hashtag speedrun för Glenn? Det borde ju kunna vara undertitel på din podcast En sittning i sänder. En sittning i sänder, hashtag speedrun för Glenn. Okej, där kan jag inte gå upp med den där. Ska vi testa att gå upp här? I på de här. Du bestämmer då. Tänk dig, du kan göra... Eller om du kan göra det där du var där borta. Alltså där du kommer högt upp. Det känns ju som att du ska upp. Kolla på kartan. Hela kartan. När jag kommer högst upp kan jag inte göra det. Jag kommer upp där och kommer tillbaka. Neråt är den där bossen. Uh-huh. Eller är någonting. Neråt ligger. Om du snurrhoppar blir du nöjd om det. Oj, jäklar vad jag sköt inte. Hittills har vi inte gått. Nej. Det här känns rätt. Det känns rätt. Det är jobbigt om man inte skulle ha den där snurrgrejen här. Men den får du. Ja, men du måste ha den för att klara dig hit, tror jag. Ja. Svårt, de är inte. Snurrhoppar de där. Det blir inte rätt. Jag går inte på det här. Men här var det ju... Nej. Nej, det var på ett litet helst. Oj! Oj! Nej! Fail! Epic fail! Ja. Så det där skulle kunna vara med på Super Metroid Face by Jungle Kids. Super Metroid Face by Jungle Kids. Har du sett det? Nej, jag har sett det. Är det stor? Ja, det är det bara. Oh! Jag vill först kolla om det är något säkert någonting där. Du. Nej! Bara bara. Till höger. Nej, men jag är sämst på det här. Jag går bara upp där. Så dör du.
Varför drar du till höger för? Jag drar höger då. Om jag kommer dö i lavan nu vet du. Men du hade inte gjort det. Ja, vem sa att jag skulle dra till höger? Annars skulle jag ha dragit upp. Jätteonödigt att du sa det. Kolla, nu kommer jag dö. Jag tror att du behöver ha en dräkt så du kan vara i lavan. Mm. Jag tror att du inte behöver se åt mig att gå till höger. Varför sa du att jag skulle gå till höger? Varför sa du att du skulle gå till höger? För det kändes... Rimligt att jag skulle gå in i lavan istället för att ta mig ut i lavan. Upp där jag visste att det fanns en dörr. En fråga. Varför gick du in i det där rummet från början? Jag såg det. Du sa det? Jag tror det var en sig. Ja, det var ju varken en sig. Men jag tar på mig den. Bring me streams. Nej, jag ska... Vi sponsrar lite för våran Dark Souls stream. Jajamän. Och så lägger vi till lite flippmusik. Okej, vänta. Jag redigerar in lite flippmusik. Ja. Så. Ja, så berätta lite. Ska jag berätta lite? Nej, jag ville bara att du skulle. Jag kan berätta lite. Landons plan är att efter att han har spelat färdig Super Metroid så ska han ta sig an Dark Souls 1. Du hade spelat något Souls-spel. Eller, ja, den planen var, alltså, eller planen är att vi kör 1, 2, 3 under en timme. Det var det. Ja. Och så spelar han bara. Och under en timme. För Top Gas är redigerat in. Han kan göra allt det. För han har redigerat in så att alla spelar sig. Just det, Top Gas har klippt ihop Dark Souls 1, 2, 3 till ett enda spel. Det kallas Dark Souls... Kött. Dark Souls 3. Ja, jag köpte det. Vad håller du på med? Jag vet inte. Vad dricker du? Jag vet inte. Och då vet du vilket rum du inte ska gå in i. Och då vet jag, eller jag vet inte varför jag inte ska gå höger. Men man ska ju kunna få sån här. Nej. Någon direkt? Nej. Varför snurrar du inte för? För jag får inte till sig. Ja, men alltså, ska du få någon sån direkt? Ja, jag tror det finns. Jag tror. Det känns som att där ser ut som ett ställe som kan gå sönder. Här också. Men det känns ju inte. Hade du inte brytt om... Nu kör ju du speedrun utan röntgen. Nu har vi en. Speedrun utan röntgen? Ja. Vad säger du? Du valde ju det när du började spela. Ja, nu kommer upp hit, men inte kunde gå upp. Okej. Okay. Då ska du inte gå ner. Eller? Nej, det var inte där. Vad fan är du? Ja, jag är så. Är du säker? Ja. Nej, jag kanske skulle höger där, känner jag. Då är... Vänta, vi måste gå tillbaka. Så är det styrt igen. Nu är du ju här. Alltså jag har... Oh, vi måste ta dem där. Vad hände där nere? Har de någon galej? Galej är exakt det de har. Men varför gick det så? Den här kontrollen duckar så lätt när jag drar ner dit. Mm. Annars skulle det inte. Men nu är du tillbaka där du var förut. Ja, men... Ja, Men det var för att jag råkade... Det är nu du ska säga, men pappa, det är så här det är när man spelar med för att spela. Nu låter din dator. Ja. Nej, men jag ska... Tror du? Ska vi gå smarta? Ja. Oj, nu är det lava. Där nere i vänster hörn. Men jag vill inte vara inne för jag ska ju ner till den där lilla ansiktsgrejen där. Mm. Jag tror att det kanske ska högre när du sa att det skulle högre. Men att du blir lite snabbare. Kan vara så. Och sen typ när man kommer tillbaka så har man lava grejer. Att det är där man får det. Men jag är så dålig på att få till det. Det ska jag öva på. Nej, men öva på nu när du börjar med slut. Jag är ledsen Glenn, du kommer nog inte se slutet.
Jag orkar inte. Så, okej. Okay. Alltså, vi går tillbaka hit. För att det måste finnas en anledning varför man kunde gå hit. Känner jag. Du känner det samma sak. Mm-hmm. För att varför skulle man typ, alltså... För att de lurar den. Ja, men... Fast jag tror inte det finns en cirkel. För kanske... För här... Då ska du ju inte gå ner nu. Jo. Nej, men om du går ner så kommer du ner därifrån där du vill ha. Jag vet, men jag tror att på höger där så är det en sån här grej som man kan stå på och ska man skjuta in i vägg. Nej. Där alltså. Mm-hmm. Men nu kan jag komma upp dit igen. Fast om du går in i den väggen, då kommer du in i rummet som är bredvid där du har varit där. Alltså, jag tror det. Alltså, ärligt, jag tror att jag kan gå på den väggen. Men vart kommer du då, tänker du? För att jag har för mig, om det är där då är det inte. Men alltså det brukar jag oftast vara för mig där. Du skulle behöva lite hälsa. Och just det finns ju en enda grej. Studsen. Men, var kom eldbollen? Jag orkar inte. Nej, men då var så. Säger vi tack. Kul skämt. Jag får få på energy. Vad ska jag kan inte gå tillbaka. Jag kan gå vänster där. Om jag ska... Nej! Om jag har varit jättedunne så blev jag... Om du var lite då har jag varit det. Ser du ut min hälsa? Ja, där failar jag för att jag inte hände. Ja, nu laddar du om och så bestämmer du direkt vart du ska gå. Det här är lite pinsamt. Och skit i det stället jag snackar om då. Och dra höger va? Börja lagra in. Ja. Ja, vad kan det. För grejen är... Ja... Jo, det är den enda vägen jag inte gått till. Och det finns ingen annanstans jag kan få lava grejen. Gör det inte? Nej. Du är ledsen. Nej. Nej, men köp den. Men då gäller det att du liksom snabbt till höger. Mm. Så jag tänker. Ja. Men nu måste det där gå snabbare än att... Och så snurra tack. Jag tar bort för mycket hälsa när jag spelar. Slarvhälsa. Exakt. Ja, det ser så. Men det skulle ju vara rimligt om jag skulle kunna gå ner. Oh, fuck. Om jag skulle kunna gå ner där, tycker jag. För det jag menar på, det är säkert så. Men om jag går ner där, och sen så kommer jag ner, och sen gång, och så är det vänster och söder. Vart skulle du gå ner då? Men ser du inte den där lilla... Jo, men vad tänkte du att du skulle kunna gå ner? I den där mittenrutan, för jag tror att jag skulle kunna gå sönder. För jag kände att det skulle vara kul. Den där kan jag lyssna längre. Thank you.
därifrån då. Det är så dålig på den där. Jag vet att man typ är... Oj. Det går inte för att du är till det. Du är inte på det också liksom. Du behöver inte tänka på att... Nej, jag vet. Men den är svår när man är sådär nära någon. Förstår du vad jag menar? Mm. För man kan inte göra det på små utrymme. Så. Jag hade ingen hälsa. Ska jag testa här? Ja, och så drar du bara höger direkt. Ja. Höger. Testar vi. Inte ner eller någonting. Nej, bara höger. Okay. Det här ser ut som inte många. Vänster. Fortsätt höger. Här. Nej, höger där. Vart menar du höger? Nej, jag har ingen aning. Jag är fastnat. Ska du bara ner? Det verkar ju vara ett jävla skitrum där. Eller? Så är inte det, och så kommer vi gå någon annanstans och så kommer det vara. Mm. Men jag... Du minns frågan jag ställde i början av streamen. Mm. Jag har fått svar på den nu. Jag svarar på den då. Skulle jag veta skulle jag säga ja. Vi är smarta nu, pappa. Vi måste hjälpas åt. För att jag är inte så smart. Jag håller på... Inga kärlek. Ja. Alltså det känns, jag vet inte, man ska säkert inte snälla, men din... det skulle, det, men liksom, det skulle vara rimligt om det skulle vara så, sen skulle man ner där. Mm. Och din andra plan var att, fast då när du har gått dit och du säger här ska jag vara, då går du ju ner så du är tvungen att gå om allt. Så det känns också konstigt. Jag säger här ska jag vara någonstans. Nej, men där, dit du har gått två gånger så att det enda som händer är att du hamnar där du har varit i början. Såg vad snabbt det där gick. Får du ingen hälsa? Du kan inte gå ner här. Längst ner där. Nästa. Ja, vad fan, måste vi testa något som är. Jo, där kan jag gå ner. Vi ser mig. Jo, vänta bara. Jag bakom den där, jo. Fan, det är någon sån där. Du sköter sig. Jag känner. Jag har gått där. Du ser att det är en gång där. Det ser inte ut att vara jättemycket. Jag har för mig att du dödade eller så om du räddade upp. Eller kanske var de andra. Hoppjärkarna. Frys till is då! Oj. Jo, det är med den här tror jag. Okej, för att jag tog skador. Mm.
skada. Det ser lite ut som det. När du börjar snacka om det här rummet känns det att någonstans här ska bli låst. Jag testar vi en gång, men gör det inte som alla andra gånger när du testar att du går och gör det på en gång. Nej, men jag ramlar ner vart jag går. Det är ingenting jag styr över, utan det är som där golv som rampen rasar. Hur fan ska du komma bort då? Jo, men om jag går på ett ställe där... Det här är lite mystiskt. Vadå? Men att du kan ju gå upp här. Och där har du kollat så där finns. Nej. Men om, för om du går ut nu... Tänk om jag går vänster direkt, eller höger. Vad sa jag? Vi ser där! Ett hjärta! Ser du? Jag tror det är ett hjärta. Vart? Rummet är formen som ett hjärta. Är det det? Är det en sån? Ja, okej. Okay. Det kan vara ett hjärtrum, ja. Mm. Jag vill få lite hälsa någonting istället. Ja, okej, men då fick vi mera missiler. Ja, ja, min idé var ju lite... Ja, du, ja, men det var som att du kom ihåg att det fanns någonting där. Men då kan du ju inte komma tillbaka upp härifrån, va? Jo, det hade du kunnat göra. Ja, men... Ja, men det kunde man. Jag hade kunnat göra det, ja. Sorry då. Men då var det där var ju för att gå in och ta missiler. Ja. Nej, jag fattar inte. Fattar det finns bakgrunden? Där hade de bakgrunden. Då stämmer de bakgrunden. Den här vågar jag inte ha stoppat för att det är det. Det är lavarummet som gäller. Jo, men vad fan ska du någonstans för att lava rummet då? Du måste ju spara för att den här museet inte sparar. Ja, då får du mindre hälsa. Senast du sparade hade du ju full hälsa. Vad är det där blåa bröven sparrummet då? Ja, men det kan jag inte gå. Då måste jag gå runt över. Jag drar upp och säger att jag sparar med kilen. För att jag kommer ändå... Alltså om jag går upp, för sen så går jag till... Lava rummet på museet. Jo, men du kommer att svin lite hälsa när du sparar. Ja, det är sant. Men vad ska jag annars... Hur många missiler fick du när du tar en sån? Hur många till är det? 10 eller 5. Ja. Och de är inte riktiga. Jo, men de sista bossen. Jo, men du kommer ju ha... Ja, jo. Får hoppas att du kommer... Men de sa att det fanns en save där uppe. Precis vi körde. Då sa de att det finns en save till höger. Kommer du att de ska göra det? På höger här uppe, då är det för högt upp. Där har jag varit typ för jättelänge sedan. Vart ska vi nu då? Va? Jag ska till energirummet. Jo, det hade varit bäst.
just det. Jag sa ju sparumdrag här förra gången. Här hittade jag, det var här jag hittade någonting. Vad kan man hitta här? Rastlös under hur du går med Bioshock. Ja, det rullar på. Vadå? Jo, men det gör det väl. Ja, det går skitbra. Jag satt med igår en halvtimme under land och spelade. Har jag kommit bra långt eller? Ja, jag tror inte att du kommer att bli färdig med det i veckan utan problem. Mm. Det är kul eller? Ja, men avslöja inte för mycket utan då får man ju se till att Patreon. Men jag ser bara det är kul. Om man vill veta vad du tycker om det. Jag tror att det är kul i fallet. Ja, det är kul. Jag tycker det är skitspel. Ja. Här har du testat. Jag har testat det. Man använder typ aldrig dem annars. Bra. Då sa jag att jag kunde göra det. Ja. Nu är jag typ full tåpe. Och här kommer det finnas... Jag tar höger där, vad var det? Här är det. Höger här. Då kommer jag upp där. Ja, det var det jag ville göra för att komma till lava. Jag måste ju gå lava, det är det enda jag har. Men grejen är att jag kommer förmodligen att fejla om jag ska inte veta. Ja, då måste jag gå hit. Men grejen är att när jag gick så mycket ögon som möjligt att komma någonstans. Jag tror att jag ska ner vänster. Rakt ner. Men det såg ut som att det var en gång där. Jag körde lite där. Men jag tror att det är typ att jag ska såhär, alltså såhär, hoppa på ett perfekt ställe och sen typ sätta en bomb där. Smart att de har lagt tankgrejer där uppe. Ser du det där uppe? Ja, jag ser. Ser du fortfarande? Ser du nu? Du hetsar lite för mycket. Det skulle bli jättekul att se dig spela Dark Souls. Men det är ju ett helt annat spel. Ja, ja. Ska jag ta med spel till sist? Kör jag igenom det. Jag vet att ingen ville se det för att de inte fattar. Där det har kommit över till New Zealand och det har vi redan visat. Nu är det här. Jag testar att gå vänster. Vänster kan jag inte gå. Åh, jag är så död. Så vänder man bara följer mig upp här. Ja, men upp där då. Snurra då så... Ja, men grejen, om jag failar på att snurra så ramlar jag ner. Att det här är rätt väg, så nu drar du ju höger. Så klart. Så. Ja. Det är ju... Ja, absolut. Men det, min poäng är att det går liksom inte riktigt att hetsa när man spelar Dark Souls. Nej, men... Det var så jävla cool. Då är vi på med kontrollerna. Ja, okej, okay, okay. Då kör du med din Xbox-kontroll. Så kom hit till Circus. Vad tror du var det här? Nej. Jag har ju, alltså några lämnar sig likadant. Nej, här är inte lagt. Jag har inte kört någonting där. Jag kommer vara asjobbig. Gillar att de, alltså... Det är så att de som har gjort det spelet, de är genialiska, kan man säga så. Ja. Men att de ens har kommit på igen. Ja, hur ska jag göra det svårare efter att de har varit... Bara inte lava och inte vet vart de ska. Världens bästa spel, Dark Souls. Mm. Jaha, det var jobbigt. Vadå? Men jag måste kunna komma in. Skojar du med mig? Jag orkar inte gå tillbaka. Du måste komma uppifrån. Nej. Inte uppifrån, där uppifrån. Det är det inte. Det kan jag nästan satsa mina kronor på. Jag skulle ju gå igenom lavan av en anledning. Så måste det ha varit. Ja, du ska ju.
kom ju inte upp här. Du testade ju spränga. Ja, Super Metroid, jag tänkte. Så det du... Jaha! Plus. Okej. Okay. Jo, jo. Jag tror att det här någonstans. Fan, ska komma, ja, man ska inte tillbaka här. Så. Men då skulle jag inte kunna... Jag tror man ska här alltså. Jo men... Du spränger ju bara dessa tio. Men det är ju uppenbart att du ska komma uppifrån och så kan du göra det och hoppa över som boll över till den andra, så är det där med jävla superdräkt som gör att du kan vara i lava. Men då har jag en fråga. Ja. Vad tror du då att jag ska? Jag ska inte tillbaka i lavan. Det ska jag inte, för jag kan inte komma upp där. Nej. Och det var ju bara en lång gång. Ja. Då borde vi ha rimliga poäng. Det är så kort för att springa här, va? Ja, du... Du satt ju inte ifrån. Det... Mm. Och här uppe så... Det här uppe har jag sprängt. Va? Kunde jag gå igenom det? Fan! Alltså det är så här... Det är någonting... Det där är någonting jag aldrig skulle... Det är någonting jag aldrig skulle tänka på. Det är fan skönt, inte. Och så blir det höger, ja. Okej. Okay. Det är mer lite ett spår, ett save. Det kommer vara några lurer. För nu vill man ju att du ska kunna... Men förmodligen kan du inte spränga det här, eller? Nej, jag kan. Eller kan du åka där nere? Jag tänkte också på det. Så kommer jag ramla ner. Nej. Det där betyder att jag inte kan dö så. Nej, jag tror jag ska hoppa så. Fast jag kanske kan gå tillbaka hit. Nej, men dit kan jag, hit kan jag inte gå. Nej, men då kan jag inte gå. Jag ska hoppa med bollen och försöka trycka till höger. Så. Ja, Ludde! Ja, men jag har väl spelat tv-spel också. Det kan man knappt se. Det är någon där. Så ska du bara hoppa. Men nu kommer jag förmodligen. Ja, nu kommer du ner där. De här väggarna ser ut att gå upp. Jag ska sluta. Nej! Det är så. Då är den höger. Den spränger du upp. Och så bollar du dig. Oj. Jag såg inte. Nej, jag tror det var en annan fest. Ja, jag tror du menade sen att man skulle höger och... Ja. Ja, nej, men då ska du tillbaka upp och sen gå vänster. Jag vill bara testa att... Du skulle ju... Ta ner dit. Ja, för det du gick i... Ja, precis. Nu måste jag inte tillbaka. Nej, det var tunnen. Nej. Jag tror jag bara kan komma ner ifrån. Jag tror jag får gå vänster igen. Det skulle ju inte vara... Nej. Hoppen kan du ju. Jo, jag kan hoppa. Ja, jag kan komma över dem. Då blir de som... Men du... Ja, sen vänster ska jag egentligen. Höger var lite... Den här vill jag döda helt. Jag vill se vad som kommer fram. Höger här, inte helt dumt. Jag tror hon kommer från här. Och där bäst höger var ingen mer. Nu börjar det rulla på lite med den hittar. Jag vill verkligen inte dö. Nej.
det här kommer jag ihåg jättemycket tror jag. Nej, du ska vara med. Ja, när lagom går bort så måste jag hinna sig perfekt. Nej! Jo, vänta. Okej. Det där var lite för lätt, kändes som. Eller vad säger du? Jag vill inte tappa nu. Men om jag blir där jag hoppar. Nej, vänta! Det var något blått där. Vad fan var det för? Ser du att det är blått under mig? Det kanske var ett rum där som jag missade. Det måste det ha varit. Tips, jag spelar klart eller rekord. Ja, men det är nästa. Ja, men jag tänkte att det kanske var... Får du ta och kolla på någon? Ja, men ska vi göra det efter om vi beklarar så här jättetid som vi inte kommer att bli? Men du, vad tänker du nu? Ja, men det var... Jag kunde inte gå dit. Nej, jag tror inte någon grej som jag kunde spränga, men... Va? Jag går tillbaka. Det skulle vara kul för de är typ 20 minuter. Så här, sätter man upp. Nu går ner det. Och så var beredd att mata på den här. Ladda upp liksom. Jag tänkte. Den där pricken. Den. Nej, ja, det var inget. Skit i vad jag sa. Ja, men det är... Alla är gamla som dig. Nej. Va? Eller det blir så. Mitten där ska jag ju söka in. Visst. Det känns som att man kan vara ner. Varför så? Okej. Vad fan är du nu? Nej. Rullar inte tillbaka nu då? Vill jag tillbaka dit igen? Nej. Nej, det är inte bara så. Det känns jättemycket som att... Här. Ovanför dig där är det blått. Om du öppnar upp kartan nu. Men det är från andra sidan. Det är för att jag inte har så... Ja, där. Ja. Men nu ska vi verkligen behöva våran kompis rätta. Eller... Jag kan inte komma tillbaka heller. Då ska jag ju gå hit. Då är det så. Då är det så där. Mm. Men det grejen jag tror kan vara att nu när man har hämtat den här så ska man gå tillbaka hit. För att då kan man gå till något ställe som... Ingen vet. Ska jag gå? Ja, vad ska jag annars göra? Just det, vad ska jag köpa? Dör på mig. Höger där kanske då? Ja, nu kan jag klara av den här. Utan där behöver man, oj, tror man behöver den här för där. Och här, för dit typ har jag icke varit. Ja, du menar att du går för att öppna dörren? Nej, att jag behöver den här, det är skottet. Ja, för att öppna dörren. Ja, varför filmar jag? Det är filmspel. Nu blir jag trött. Okej. Jag vet inte vad det är. Kanske är... Jag vet inte vad.
Råkar hända. Gör det. Och nu kunde du öppna den. Har du inte kunnat öppna den? Jo, jag har varit där förut. Ja, just det. Ser det ut som, visst. Men den där blå har du inte varit. Det är för att jag inte har haft den där grejen. Ja, du har ju kunnat svinga dig. Ja, men jag har inte haft den svinggrejen. Det är det. När jag kom hit så hade jag inte svinggrejen. Vet du vad jag menar? Ja, okej, jag vet. Det är säkert nog skitbra. Vänta. Spacer. Vänta, vilken starkaste den här tror du då? Är den här starkare tror du? Ingen aning. Jo, Aron, det vet inte. Hur tycker vi att det går? Jo, jag har ju kommit någonstans. Ja, progress har vi gjort. Vi har inte nytt vapen och så här, men vi är lite stilt nu. Vi vet inte riktigt. Alltså, om jag har korrekt uppfattat, har du två bossar kvar med sista inräknad? Eller är det tre med sista? Två med sista. Du kan skjuta dem där också. Ska de bara stå och stänga? Blåa. Nej, alltså jag menar, nej, man kan inte kunna öppna från andra sidan. Det skulle bli väl återskan. Den ju mer. Okej, Mr. Whiskey. Ja, men nu, är det någon som vet? Ärligt faktiskt. För att vi kommer ingen vart. Vi vill ju ta oss, vi går dit och säger vad. Nu har vi varit. Och du skulle kunna behöva vara här. Ja, men jag ska gå och säga vad det är nu. Men alltså, vi behöver ju hitta vägen till bossen. Ja, jo, men precis. Ja, vi var där nere, men det var då vi kom ingenstans. Vi vet inte riktigt hur vi ska ta oss till den. Exakt, för att, vad fan var det? Det var att det fanns ingen att komma dit, eller vad var det som var? Efter det här så drar vi upp kartan. Ja. Ja, det är Ripley. Åh! Donated $150. Nej. Ja. Vet du hur mycket det är? Ja, men... Jag har skrivit det. Aldrig. Ja. Nej, inte på riktigt. Kan inte vara... Jag vet inte hur det där funkar. Det är Ripley vi ska till alltså. Ja, fan, det är äkta då. Ska vi ha något ställe där nere? Mm, då ska vi försöka hitta energiställe innan du drar dit, eller? Eller det är väl sånt på vägen dit? Ja, men jag ska dra, eller jag ska... Vi går ner dit igen, tar energi, så tar vi sig, men så åker vi ner till det här stället igen. Det känns som att det här vapnet kanske kan... Underlätta vägen dit. Jag tror att man kom tillbaka hit nu lite för att spelet skulle säga hej, du har mer saker att hitta, för att jag tror att man... Alltså, spelet liksom, hej! Så. Jag ska visa röven. Okay. Röven. Du hittar det inte utan problem, va? Du är nere här, alltså. Jag hittar det. Oh shit, Aaron was Sweden, donated $1 million. Thanks. Oh my god. Tar alla pengar och springer. Nej! Kolla vad den sen, han tar alla pengar och springer. Nej! Fan är det? Fan, oh shit. Alltså på riktigt. Oh my god. Okej, shit. Åh, shit, det här kommer hamna på R cringe Twitch. Eller livestream fails på Reddit. Shit, alltså först fick vi $1 million. Eller först var det en som, alltså först, verkligen $150. Sen var det en annan som liksom donerade $1 million. Och så är det en annan i chatten som är skitsnabb och tar dem och springer. Alltså, holy fuck. Hade vi, ah shit. Åh. Oh.
Yeah, epic fail. Alltså på riktigt, hade vi agerat lite snabbare, hade jag tagit pengarna så här. Gud. Ja, hade vi kunnat dela. Hej Martin. Oj, varför lät så? Hej Martin. Nej. Epic fail. Kul att du tittar in. Ja, vi håller på. Det är tredje sittningen nu det här, va? Kommer säkert bli en fjärde. Ja. Bra då. Ta hämta det tillbaka. Shit, alltså det är så fucking intens i chatten idag alltså. Jag vet inte om jag ska ta vägen. Alltså, det är nästan mer spännande där än vad det är på TV. Där. Ja, och där och där. Shit, det här var intens. One battle pass. Vad står det? Pats, det går jättebra. Eller det mår jättebra. Jag kan bara gå upp här. Har jag inte gjort det förut? Nej, jag kanske inte kan. Pin. Läs chatt. Ah! Sorry. Stämmer det för? Ja, men det är det som det, my bad, men man nu hör jag på att skylla på att jag inte har bra. Det kan du inte göra. Men man läser så fort. Vad fick du hit igen för? Men den här dagen kan jag gå. Jaha. Jag måste bara komma. Det var hit jag kom för att komma till bussen. Alltså, jag kan verkligen inte. Ja, men jag kan inte. Hopp. Är det din traktor? Ni ska tillbaka till lavan som stiger och plattformar upp. Sen ska det komma så ser ut som en stor stenmur med ödlejren som spottar energi. Bara bomba skiter och det finns en hemlig gång och utrustning. Vem kommer nu? Vem kommer? Med sin beskriv skrev nu kommer. Jag vet inte. Alltså, om jag inte minns fel så skriker alltid Glenn om sig själv i tredje person när han får utlösning. Så det kan vara det att han sitter. Han sitter ju framför datorn nu, så han kanske inte bara tittar på streamen, om en säger. Glenn. Ja, typiskt Glenn. Ja. Nu kommer det ansiktet kommer han skriva. Det är en bit kvar dit, men du har koll på läget. Men jag? Ja. Det är chatten som har koll som hjälper. Ja, men om jag, alltså nu vet jag inte vem ni ska gå efter, men det jag först fått till mig nu. Det är att du ska ta dig till den lavan, så ska du plattforma upp som du gjorde förra gången. Mm. Ja, så vi fokuserar på det. Hörde ni Landons prutt? Nej. Hart. Det var flera pruttar. Apropå pruttar, jag måste få berätta vad jag hörde på nyheterna i morse. Kolla nyheter, blir vi så gammal? Nej, jag lyssnade på radion. Va? Ja. Till och med det. Tydligen nu så har det avgjorts nu i tingsrätten. För då är det två kollegor som har gått till tingsrätten. För kollegor på Orofjord? De sa inte vad det var för arbetsplats. Men det är en arbetsplats som innefattar att man har hörselkåpor på sig i alla fall. Den ena då har väl stämt den andra då för, alltså den ena personen han har blivit dömd för ringa misshandel. Och varför han misshandlade sin arbetskollega Landon, det ska jag berätta för dig och streamen nu. Det tar vi innan vi ser det är för att han blev provocerad, alltså
han... En snabb paus. Oron. Yes, snyggt. Han tog pengarna. Snyggt. Där är han. Snyggt. Screw amazing. Ja, perfekt. Bra. Snyggt. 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 Bra, Oron. Men, han... hans kollega pruttade. Och han upplevde att prutten var riktad. Han typ så här pruttade i ansiktet. Så han hade fällt omkull honom. Så han hade gjort illa sig. Hade han det? Och han som ramlade omkull då blev nedslagen. Han stämde då den andra för misshandel. Men det blev bara ringa misshandel och inget skadestånd. Då fisen kan anses provocera, vara provokativ. Jag kan inte som den svenska, men det lät lite inte. Så det är kul att de går till rättegång för att den ena pruttade och den andra personen upplevde det som att han pruttade mot honom. Men det var ett vittne som hade varit på plats och sa att prutten var inte riktad mot personen i fråga. Men det var, och nu citerar jag, en rejäl brakskit. Så därför hördes det väldigt tydligt genom hörselkåporna så att han förstår att det kan vara så. Jag tror inte det var äkta. Jo, det är äkta. Det var radio. Vilken jävla arbetsplats, tänk efter egentligen nu. Det där måste typ varit i... Ja, men det är väl en jävla... Fan inte jag. Ja. Ja, men gå upp, jag skulle läsa vad jag skulle göra här. Nej, men du ska ju till det där rummet där lavan stiger. Ja, men jag är där nu. In där? Ja. Ja, men då ska du... Plattforma upp som du gjorde förra gången. Ja, men lavan stiger fortfarande. Var ska jag efter jag plattformar? Men du ska plattforma upp och ut ur det rummet. I samma rum som jag kom. Nu går du in i lavarummet. Då ska du upp samma väg som du gjorde förut. Där du gjorde rätt. Ska jag... Så jag ska... Det gjorde rätt. Varför ska jag tillbaka dit för? Nu kommer... Då vet jag att du ska... Ja, och så plattforma och hoppa upp. Jag plattformar upp nu. Okej, nu har jag fått följa mig upp här. Ja, det är bra. Ja, shit, då är det plattformen. Och så höger! Ja, jag är under och upp. Jag är under och gör kill på mig. Ja, det var ju jätteroligt. Okej. Ja, då ska vi se. Nu ska vi se. Då skulle du komma till ett rum. Ja! Jag hittar på själv. Fram! Vänta, ska jag ner här? Fram? Men då ska du inte ner här. Ja, men vänta. Men här går du inte ner. Du ska fram, fram, fortsätt fram. Ja, men dit ner har aldrig gått. Oj. Du kommer ju inte ner här. Okej, ska vi slå av? Ska jag testa att gå ner här? Ja eller nej? För jag har aldrig varit här nere. Ska vi se. Gå ner, ja. Jo, men det går inte att gå ner. Här känns det som att man kan springa. Jo, man kan ju gå igenom. Kan jag gå igenom? Jag vill bara chansa, för att man vet att... Jag tror att man hoppar. Nej, den klassen. Ja. Ner! Alla, gå ner! Ja! Gå ner! Shit! Spana! Jag måste köra den här. Double scout. Längre ner. Okej. Okay. Är du redo för Ripper då förresten? Nu då? Längre ner eller? Ja, men det känns som att det borde finnas en save åt höger. Men förmodligen när jag kommer gå över kommer det vara ett lavarum och så kommer jag ramla och släka vart jag ska. Men... Okej, okay, save. Oh. Bra jobbat. De som vet. Åh, så det var slow motion. Tänk om du skulle ha drunken. Okej. Gud dör. Guldör innebär boss. Guldör. Du vill inte slå mig. Guldör. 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 Vad gör du då? Kolla hemliga gånger. Nej! Det ser ut som att man kan gå igenom den här hemliga gången. Okej, jag måste kissa.
Något signifikansystem på fram. Jag kan längre ner det sen också. Nu börjar jag kissa. Ja, har inte vi... Hur mycket klockan? Hur mycket klockan? Och så kollar du på handen. Jag kolla. 20, 2 timmar kvar. Besvikelsen när jag får notifikation över att paket finns att hämta och det är alla hjärtans dag presenten till min fru och inte min nya mikrofon. Fy fan. Inte okej. Och förresten, vadå no safe for kids stämpel nu? Fanns svampbricka var det sen dag ett. Frågat Lando när han gör för att ta foto. Nu rasklar sig någonting som flyger mig över huvudet. Faktiskt. Tecken... just det. Ja, undrar vad han gör. Jag ska fråga honom när han kommer tillbaka. Bra poäng. Jag har ju tänkt på det där. Men undrar... Jag tror att han vet vad VHS och kassettband är. Landon, om du skulle ta så här, låtsas ta ett foto. Hur skulle du göra då med händerna? Jaha. Nej, han gör så. Jag är inte 10, för att jag har sett det på TikTok också, då gör man så. Men så skulle jag aldrig göra, för att jag har gjort så här, för att jag lärt mig när jag var liten av dig. Jaha. Men jag har sett att folk... Jaha, är det en grej på TikTok? Åh, jävlar! Nej! Okej, flytta runt då. Vad händer? Vänta, kan du... Så, om vi klarar av spelet, kan du ta oss och bara snurra runt hela skärmen? Testa om det funkar. Såhär, ja. Gör det när vi klarar. Lando, vad händer? Nej, det är kul. Ja, det hade han koll på. Hur man tog kort. Ja, men så här skulle jag... Men om du skulle fråga Kjell, då skulle hon göra så. Ja, tror jag. Ja, är det boss där nu eller? Nej, jag vet inte. Om du åker rakt ner så är det boss. Ja, det är boss. Oj. Det här var inte jobbigt, tror jag. Jobbigt och konstigt rum. Och dock. Men där på andra sidan, såg du? Ja, jag ville bara se. Ligger det! Du ska inte hoppa ner direkt, för att det där kommer att gå sönder. Jag ska ner dit. Jag kan först gå vänster så kommer jag hitta... Jag tror det är energy bar. Men det är vad som är. Man får mycket powerbombs. Mm. Och sen så tror jag att det ska finnas en till. Nej. Men det ska... Okej. Okay. Men efter ja, man ser huvudet borta på den. Vart? Den i mitten. Va? Statyn i mitten, huvudet är borta. Så man förstår ju att det är någonting märkligt. Du ska väl skjuta på den där uppe så kommer den ner. Nej, det är inte så. Jag ska förmodligen göra så. Nej, just det där. Vänta, vi streamat det. Det här är ju rätt så färskt med dem. Ja, men det är för att sen där ska jag kunna gå ner sen efter jag har hittat lager om det finns. För jag kommer ihåg att man kan gå ner där och så. Mm. Lite hoodie. Det är inte ens att säga så. Hoodie.
också lite bra. Jag måste döda dem. Men vad fan ska döda dem? Powerbombs. Men just det, nej, de här jävlarna. Bakifrån, nej, inte den. Lugnt och allt sätt. Så tar vi en i taget. Du kan skjuta den i huvudet. Men det var inte. Men han blir gul, han hoppar. Ja, men jag vet, jag ska, det är när han hoppar. Men jag vill gul, han hoppar. Där ska jag. Där ska jag bara ladda den här, tror jag. Men det här är små skier, det är jättedumt. Hur fan ska jag ta hoppa? Där var en bil. Det är två sådana. Jag vet inte, jag ska... Så, nu vet jag vad jag gör. Oj, jäklar! Nu förmodligen kommer man... Jag vet inte om jag får svara nu. Nu rullar du på! Ingen HP, så jag... Nej, jag ser inte att det är här Ridley. Eller Ripley. Jo, det är här. Fuck, fuck, fuck. Nej, jag kommer dö. Jag är omöjligt klar när jag går ner. Nej, jag hamnar i en lava. Just det, jag ska inte hjälpa dem. Men... Nej! Jag vet, jag tog den första försöket förra gången. Första försöken? Men det var inte så... Då hade jag dock fullt HP och mer än det var. Just hon tar bara... Nej, vad gör du? Okej, okay. Men jag kan... Jag vet, du vet att det är nästan som att jag shit. Då har jag förmodligen fullt HP. Eller hade det sig? Nej, det hade du inte. Jo. Vill du köra? Just det, det är ju sån här spawn-grej. Jag tog det helt och hållet nu. Vad skulle jag annars? Jag trodde det var extra liv. Ja, men jag hade det. Det är typ 99 som extra liv. Mm, det är det du körde på. Nu är det en bit tillbaka. Ja, kan jag gå och kasta burkar då? Men det är inte en bit tillbaka, var det inte? Eller vad var det jag gjorde ner här? Spring då! Ja, jag ska springa. Ja, spring. Jag tänker inte springa. Jo, spring. Jag orkar. Hej. Lycka till. Ta det lugnt. Just. De där såg jag inte. Det är till. Va? Jag fattar inte om du får powerbomb för. Mätiskade jag aldrig, gör lite promotion då. Det är jobb. Så.
som det verkar. Nej, det får bli Link to the Past. Vadå? Som är det bästa spelet för Nintendo. Link to the Past? Mm. Vill ni ändå spela ut och spela på Super Nintendo? Ja. Vad har du annars spelat? Ja, Super Mario. Ja, är det de två? Ja, det är de enda. Ja. Och Street Fighter 2, herregud. Det är värsta game. Ja. Du ser att du farmar lite lite. Ja. Ja, jag spelar nog hellre Link to the Past. Vilken dag i veckan som helst. Men vadå? Jag är Super Mario. Du är ju från Super Mario och Unna. Nej, inte. Super Mario. Du är inte så bra på Mario. Nej. Eller? Det ska bli kul när du ska spela så här. Ja, men det är inte jag med på. Men jag, alltså jag menar vanliga. Då kan inte jag köra. För att jag tror att jag kan spela. Vad bra att du fixar det här. Men det var tack vare... jag vet inte. Vanliga. Motorvänner. Nu borde jag kunna klara. Sen så tror jag inte jättelångt på. Du fick ju inte in i den här träffet senast. Jo. Visst. En. Nej, kanske inte. Det är bara för att jag glömde. Varför kanske tre? Ja, men. Du är min yngst. Godnatt! Björnen sover. Nej, nej, nej. Björnen sover. Fast det är ju inte en godnattsång. För den går ju ut på att man ska... Vilket folknamn har det? Soul. Godnatt soul. Sov så gott. Sov så gott. Ja. Ja. Bli Patreon soul. Nej. Kanske inte. Okej, då kommer det här. Det är bra att spela allihopa. Här är det. Nu är det redan på till. Fodrigt! På Super Castlevania har du tänkt att du ska spela sen också, va? Jag tror det var Super Castlevania. Ja, jag tror det. Jag har för mig att vi körde på det och inte Synthmöden alls. Alltså om man får tid, om man kan. Oj. En hälsattack ändå. Jag har nog inte klarat det. Jag kan inte dö. Jag kan inte klara det. Nej, alltså om jag dör. Nej. Nej. Jag vet inte om man vet inte om man... Snyggt! Så! Nej. Snyggt! Tack. Ja, just det, jag fick. Okej. Okay. Så det var inte, alltså jag skulle inte säga att det var enkel, men... Nej. Det var ju inte, de andra var ju svåra. Turtles in Time är ju jätterolig co-op, men fan, jag tycker... Nej, nu kanske jag svär i kyrkan, men det känns fan lite... Överskattat. Overrated. In English. Det är absolut jätteroligt, men ja... GG, tack så mycket för att... Ja, men du fick ingenting annat för det. Jag ska ju... Jag ska väl få någonting här. Jag fick en energy. Nej. Jo, men jag ska ju få någonting. Oj, ja. Alltså... Ja. Du men, någonstans.
tog den på andra försöket dock. Ja, det var precis som mig. Ja, men... Fast första gången du spelade tog den på första försöket. Ja, det... Ja. Men det där var ju helt... Ja, men jag chillar. Det var ju helt... Vad fan ska man hit för? Du måste ju döda den för att komma... Men du fick ju ingenting för. Vänta, chatten. Vi ska jag få någonting jag har... Men jag, man kanske inte får det, jag vet inte. Det var inte så svårt, så det kanske inte var... Det var liksom så här... Jag kanske ska ha högst upp där. Nej, det är inget jag tror. Nej. Men nu... Så ska vi be oss mot sista bossen. Ska vi. Men varför... Men för att du måste... Okej. Nu ska jag diskutera med min far. Ja. Super Metroid. Ja. Du går hit och ställer rätt så tidigt i början. Mm. Där är... Fyra statyer. Ja. Och du ska döda alla. Det var den sista. Och då fick du inget svar. För de andra har du fått saker för några. Ja. Och det som är grejen nu, jag kommer nog gå så här om jag hittar något på vägen. Till... Okej, för nu kan du ta dig dit du ska som är liksom the end game, eller vad? Ja, den klarar jag av. Du ska till statyn nu, ja. Och statyn på det stället, det tror jag klarar på en timme. Tror jag att det är en grejt ställe. Men du, vet du vart du... Nu ställer jag frågan igen. Vart är vi på väg? Ja, men vet du vart du ska? På ett ungefär. Jag ska upp, vet jag. Jag ska typ till början. Det är delvis en genväg. Är det ingång, va? Ja, eller vad menar du? Va? Statyn är... Kan jag gå under här nu, tror du? Men det är lugnt, Men jag är 100% att det ska vara någonting där. Men sen så vet jag inte, sista bossen är riktigt svår när man är så eller när du är på väg, för att innan du själv möter själva stora bossen, då, men nu skulle jag vilja att Peter då, Peter vill ju se det här nu också, kan du ta med det? Kan du ta lite här? Och han, fast de andra är ju med också, de riktiga, fansen. De är med oss, ja. Ja, så här, för då kommer det komma upp en grej. Ner där ser ju lite... Okej, då går vi tillbaka. Jag spelar så otroligt få Metroidvania-spel. Vad är det? Ja, men det är såna här när du kommer till ställen och så... Ja, men det är som Metroid... Ja, precis. Var det Metroid som var först med det? Nej, det var ju bara Metroid. Va? Då kunde du inte vara Metroidvania för det var Metroid. Men... Men vad är Metroid det första spelet och du går runt och letar så här? Jag vet inte, jag har säkert funnit det. Jag har ingen koll på den där. Men om Batman Arkham Asylum räknas... Jag ser inte det som en Metroidvania bara. Har jag spelat av? Vilket är det? Batman. Men vilket var första? Det första, är det det? När man är på sjukhuset. Bara sjukhuset? Ja. Eller fängelset där man är på? Ja, jo. Ja, när man är på den början. Ja. Batman-spelet är faktiskt... De är bra. De är skitbra, faktiskt, för att det kan man inte tro. Vi... Fängelset spelet. Ja. Men jag känner igenom något för ett tag sedan. Vad var det? Det var ju Arkham Knight, va? Det är okej. Eller det är bra. Det är näst bäst, tycker jag. Ja, det är bäst, är det absolut inte. Vi går inte här, för då måste vara på med lava. Vi kunde ju bara gå höger. Den där är ju värdelösa.
Vad var det inte här? Var det energy grej? Var det bättre? Eller indianspel? Indiana Jones, vad säger man? Hur säger man? Indiana Jones. Kan du ha det? Ja just det, vi tog ju hem på Xbox Live, eller Xbox Guld, vad heter det? Guld, det hade gammalt som kom till första Xbox. Kom säkert till PlayStation också, jag har ingen aning. Men jag hade ingen aning om det. Tredje persons. Det såg ut som en dålig Tomb Raider-kopia. Men det är lite så att vi ska streama igenom. Ja, det var alltså, man hade maskin inte. Ja, men du testade ju lite. Ja, var det jättegammalt eller funkar det att spela? Liksom? Ja, det funkar. Alltså, alltså kontrollen var lite så här special. Alltså så är det väl... När jag var liten på 80- och 90-talet... 90-talet, då är det typ 40. Då... var det Indiana Jones? Hette det Infernal Machine? Nej, det tror jag inte. Eller jag vet, det kommer fan inte ihåg. Ja, fast... jag vet inte om ungar är så bortskämda nu. Många spel som barnen spelar är gratis om man inte köper massor med grejer till. Ja, det är sant. För det är riktigt sant. För att alla spel är typ heter Rocket League och Fortnite. Om man inte har... fast folk, jo, barn är bortskämda, pappa. Ja. Jag ska kolla vad det där spelet hette. Du kan ju bugga in på Xbox-appen. Har du inte den? Jo. Farming Simulator. Laddas ner på din telefon eller laddas ner på Åkes? Ja. Visst, han är jättebra på det. Det borde vi köra en stream på när Åkes kör Farming Simulator. Det här är kul. Visst, om Åkes nu kör Farming Simulator. Var inte trött du? Jag hade ganska mycket spel för lite. Men vad enda jag önskar mig är julklapp och när jag fyllde år och sen när alla pengar jag köpte. Eller alla pengar jag köpte. Men klippte gräs och sånt. Vad har du köpt igenom för spel mer än Super Mario och sånt där? Jo, du hade ju skitmycket, hade du ju. Du hade en jättestor samling. Kan jag se min... ja. Kan jag se min spelsamling någonstans? Jag fattar ingenting. Där. Nya grejer med Xbox. Visst är det inte som med PS4? Att man kan spela på mobilen. Det brukar jag göra när jag poddar. Jag tror det. Men jag kan kolla, du kan spela. Fast nu är du med EA Play och 400, jag tänker. Klipp, spel, alla 481 spel. Det är inte så mycket. 481 spel. Min kompis har typ 300. Åh, oh, vad coola. Din kompis här då. Men spelar du så ja, återkommer jag. Ja, spännande. Gå bara till EA och scrolla igenom, det är bokstavs. Ja, men jag visar vad fan det är för spel jag har på burken. På burken. I. Ja, det börjar på i. Så långt. Nej. I. Sen då, vad kommer sen? Ska jag kunna komma igenom här? Nej, W kommer efter i. Vad ska jag för då? Du är ju fan svensk där. T. I-N. Vad tror du om chatten? Tror jag kan klara av spelet med så här lite energy? Eller ska jag... eller ja, vad tycker du pappa? För att jag pallar inte leta, min far. Jag har inte så mycket energy. Vad ska jag göra? Ingenting. Du ska inte göra någonting, jag ställer dig en fråga. Ta ingen jävla... Xbox-spel verkar inte ligga. Alltså, kan du tänka innan du... alltså, säger du så, är det så här på telefonen? Xbox-spelen verkar inte ligga där. Och så ligger det 400 Xbox-spel på din Xbox-app. Här, nu. Nu ska vi se, 96 spel.
Nu tror jag bara 360-spel och Xbox-spel. Du kan fylla på sista världen. Ja, men ja, okej. Okay. Men jag tänkte... Ja. Laddade du hans hem där? Ja, det gjorde jag. Satt jag och spelade här. Allting finns inte där. Sök bara på India. Det heter... Ja, men det är bara för att det är så gammal så är det bugg. Det heter Indiana Jones and the Emperor's Tomb. Indiana Jones and the Emperor's Tomb. Ja, eller jag har sett Indiana Jones filmen för jättelänge sedan. De borde vi se igenom igen. Jag kommer ihåg piska och blod. Vad är ni? Ja, men vadå? Du har väl sett dem... Filmen är guld. Nej, jag hade inte heller hört talas om det, utan det var du som upptäckte att det fanns på gulden, så då laddade vi hem det. Men det känns som något spel som gjordes men ingen körde. X-Trainer ändå... Ja, just det. Det var det här vi försökte i årtal sedan jag bara, ska vi dra vidare och bli vatten? Det här var det så. Yes. Yes. Här ska det vara något. Inte en save, men kanske inte. Okay, ja. Det är bra. Ja, nu är vi på den sista bossen på riktigt. På väg? Ja. Ja, men alltså jag är i vatten så jag vet vart jag ska. Det är direkt i början och det är inga svåra fiender heller. Eller, det går med säkert dö på sig. Men det är liksom så här... Kan du inte bara hoppa hela vägen? Menar du då? Istället för att hoppa på dem? Jo, men jag hoppar, det var det jag försökte när jag klockade mig. Jaha. Måste jag bomba? Ja, vi kan ta den här nu då. För nu borde jag kunna ta den. Jag har den här allting. Vad ska du kunna ta den innan för? För att då har jag inte haft den här. Ja. Den tanken har ju slagit mig, alltså överlag. Är Mega Man-spelen bra? Samt fråga. Folk tycker det är för svårt. Ja, just det! Chatten, är det någonting vi vill se Lando spela kanske? Mega Man, det har vi inte skrivit upp på listan. Nej, det skulle jag faktiskt vilja. Ja. Nej, vad gör du? Men, jag menar, jag var ju så här, jag sålde ju... Men då ser man hur varför man ska gå. Väldigt nyligen så sålde jag ju min Gameboy-samling med kartonger och allt. Både till spelet och själva konsolen. Flera av dem var ju som, ja det var min condition. Jag var väldigt rädd om sådana där saker som barn. Och jag vet ju att när jag sålde mitt NES, det var väl, jag hade väl en... på 30 spel med kartonger och allting kvar. Sålde det enbart för att köpa Mega Drive. Sålde du det? Ja. Men du hade ju massor när vi bodde förr i tiden. Ja, men det var bara för att jag köpte två. Hur mycket sålde du det för då? De grejerna. Då? Ja, alltså jag tänkte när vi bodde i Gävle. Ja, då när jag sålde de grejerna. Ja, då hade du ju en sån här retro TV och allting. Ja, nej, men det blev väl ganska bra nu. Jag sålde den back in the days, då var det liksom inte, då var det någonting som fortfarande, och det är liksom en retro, det är det som fanns. Ska jag vara helt ärlig så tycker jag att det är mycket roligare med sånt här. För att förr i tiden, det var liksom som ett samlobjekt också, när du köpt spelet, då hade du inte bara spelet, och nu har du liksom, vad sa man förr i tiden? Inte, vad säger man att det heter? Men inte skiva, vad säger kassett. Man? Kassett. Heter det kassett? Ja. Att man liksom hade själva kassetten. För jag skulle ju helst av allt vilja ha en sån samling. Mm. Men det är ju dyrt, är inte det? Nej, det behöver inte vara så dyrt. Du kan ju komma igång och börja samla. Du behöver inte bli så mycket pengar. Så är det. Kan du göra sen du börjar jobba? Va? Hur kunde jag inte sända allting? Kan du göra. Vadå? Börja samla på retrospel när du börjar jobba sen. Men först ska jag ju köpa... Hus. Ja. Ja. Ett tips. Börja samla på spel och sånt innan du köper hus och skaffar flickor. Just det, flickor och sånt. Ja, det går. Jag vill upp här.
Ja, det var lite, jag hade ju turen att alltså på NES och Master System-tiden, när de två var konsolerna som fanns. Jag hade ju ett NES och min bästa kompis hade ett Master System, så att vi var liksom inte, vi bråkade aldrig om... Din syster? Nej, men vilken konsol som var bäst, utan vi var bara glada över att vi hade varit... Den ena hade NES och den andra hade Master System, för att vi bytlånade ofta konsol över helgerna, så att jag hade Master System. Så jag spelade väldigt mycket Master System också, även fast jag var NES. Vad är det för någonting? Vad är det? Master System, vad säger du? Wii-spelen har jag, och Wii, det sålde jag av också för några veckor sedan. Alltså, det är inte heller kvar. Men det känns som att weed är det enda köpet SNES, bara SNES. Det jag har kvar nu är... jag har ju utvalda weed-titlar kvar. Som jag inkluderar av mig, men som jag har fortfarande mitt Wii U kvar. Så att... Som till exempel Resident Evil... 4 som du ska spela, ja. Vad är du spelar efter Pajers? Det var Super Mario 64 kvar. Det kanske blir slut på, det får vi se. Efter att klara dagen? Ja. Vi ska köra en massa Dark Souls. Ja. Vi ska köpa det snart. Ja. Dark Souls? Ja. Om det är någon som vill... Ja, vi borde få det sen. Nej, Sega Force var ingenting jag läste. När det kom till att inmundiga tv-spelsstyr, så var det ju Nintendos egna klubblag. Och sen är det Nintendo Magasin som gällde, plus att jag läste en brittisk, tror jag, den här speltidning vid namn Mean Machine regelbundet. Åkte in till Uppsala till Press City som det hette och köpte de tidningarna. De alla Mean Machine har jag kvar. Hej min son, vad bra att du hittade en Energy Tank. Tack! Ja, varsågod, vad duktig du är. Ja, tack. Mean Machine, kolla upp det om ni inte vet vad det är. Det är hands down den bästa speltidningen någonsin, tycker jag. Så jävla snygga var de. Och så jävla mycket bilder på alla spel. Helt sjukt. Det låter som att du blir lite uppspelt av alla spel. Sjukt snygga. Vad menar du? Alltså... Men om jag skulle börja samla... För grejen, jag är inte så stort NES-fan. Är du det? NES, ja. Tycker du det är bra? Ja, alltså men det är också mycket för att jag har ju sån nostalgi till det. Alltså Super Nintendo är ju roligare och bättre på sånt. Men jag har så svårt för den kontrollen. Jag tycker att det är jätteoskönt att hålla med. Den här tycker jag är rund och fin. Fuck. Det är rätt knas. Jag vill ju upp där. Ja, Super Power och Super Play, det läste jag också. Läser du mer? Som jag sa, Mean Machine och Nintendos egna. Men du vet mina Mean Machine-tidningar, de här engelska tidningarna jag har? Jag vet, massa tidningar jag har. Ja, just det. Det behöver inte så kylligt personligt. Vadå, att jag har en komplett uppsättning av Playboy, svenska utgåvan. Jag tror det kom 8 nummer innan de var ner. Va? Ja. Svenska utgåvan, sa du? Ja. Vadå, finns det finska utgåvan också? Det vet jag inte, men det gjordes ett försök att lansera svenska Playboy. Jag vet att det finns kläder som är modern som har Playboy-loggan på sig. Ja. Men jag ramlar ner där igen. Då sitter jag. Jag tror det kom 7 eller 8 nummer av den tidningen. Gick det nummer 8? Va? Det var bara vänster. Vänster jag tror jag ska gå nu. Som jag inte gick till förut. Så fanns det säkert någon anledning till det. Det känns lite som mitt hjärta. Vi känns sig. Mm. Och sen så nu börjar vi bli oss nära. Vad heter den? Nära moderhjärnan. Vågar jag gissa att det inte är så här det låter runt middagsbordet hemma hos er? Eller var hemma hos mig min äldsta äter tackar och då? Nej.
Nej, vi pratar ju väldigt ofta med varandra. Vi har en bra relation faktiskt. Vi har fått en bra. Jag tycker att vi alltid har haft en bra relation. Ja, men vi har haft en pappa och far relation som alla mina polare har med sin pappa. Ah, men nu efter någonting. Så har vi liksom fått en vad säger man? Men det är för att jag är äldre. Du har inte kunnat, alltså man har inte kunnat skämta. Kunnat skämta om samma saker och allt sånt där. Och så är det jag tänker. Du menar att vi inte är på samma nivå? Att det börja på lite mera saker gemensamt. För jag tror ju att du har ju varit lite som typ alla är, att men typ, jag kan inte tycka om samma sak som pappa. Att det blir som ens förälder, det gör man inte. Man vill liksom tycka lite annorlunda än vad föräldrarna gör. Att det är lite så. Men nu... Ja, men det är väl grejen att du är ju skitpappa. Alltså, om man säger så. Nej men, det jag menar på det är att om man inte har en pappa som dig som är typ hårdrockare och sådär på det där sättet. Då har man en pappa som typ säger, ja precis, läser tidningen, har glasögon och alltså, förstår du vad jag tänker? Säg. Ja. Jag blev lite tårögd nästan. Vad fint sagt då? Daniel. Fel namn! Aj. Varför nej, nu stänger jag streamen. Vad säger du? Fel namn för? På riktigt, pappa. Daniel. Jag heter Landon. Och du har inte sett barn som heter Daniel. Du har en barn som heter Åke. Det är en sak jag inte har berättat för dig. Nej. Åh, gud. Nej, det där. Det är ingen mer streams. Daniel. Åh gud vad dumt. Jag har tre barn. Har jag. Jo. Så är det. Hur fan ska man tillbaka här? Två söner och en dotter. Hur fan ska man tillbaka här? Och så Daniel där uppenbarligen. Ja. Men här ska du springa igenom. Ja, men... nej, det ska jag inte. Nej, det ska jag inte. Nej, det ska jag så. Gud, så dumt. Det där, du har fan aldrig sagt fel namn. Nej, inte till dig. Förutom att jag var liten, du vet inte vad jag var. Jag kan alltid få något annat. Gud vad du plockar grejer nu. Laddar upp. Bunkrar. Nej. Nu spoilar de dig. Du brukar spela Nintendo 64 spel med Daniel. Ja, precis. Då tar jag fram honom med hans skrubb. Ja, vi har ju en vind som du aldrig har sagt att vi ska öppna eller någonting. Apropå vind, hörni ni. Vi kollade på film igår. Andra sidan. Svensk skräckfilm med bland annat Linus Wahlgren. Den rekommenderar vi. Ja, men jag ska säga det. Ja. Ludde, eller pappa då. Ja. Jag är lite tunt. Men han satt med en filt. Kan jag få filten? Okej. Okay. Han satt så här. Filten var lite ihålig, så satt han så här. Så gjorde han. Och sen så satt du så i typ en timme. Sen sa du, gud vi har svettats. Och det är jävla vidrig jävla filmjävel. Ja, och det var inte ens lite. Alltså så läskigt var det inte. Det var det väl för fan visst. Du var ju också lite. Ja, fast jag och Louise satt så här, rak rygg och vet det. Ja, fast du, jag använde ju filten. Du tittade ju mer på mig än på filmen när det var läskigt. Och så skyllde du på om du är rädd om du får inte titta själv på filmen. Ja, försök inte. Ja, men det var så konstigt. Har du varit där förut? Nej. Jo, eller jag vet vad som är. Det här är sista bossen. Nej. Jo. Nej, det visste. Vi är inte på sista bossen. Jo, men det kommer... Och sen kommer vi komma ner till sista leveln. Vi kommer aldrig komma upp här igen förrän det kommer börja sprängas. Ja, just det. Ska man springa ut här. Ja. Det är inte jättemycket. Ja, just det. Lite hype kanske. Då när man har... Ja, visst det. Kom igen du, chatten. Hypa lite. Ja, nu när vi kommer till Mother Spring så vet vi att vi ska stänga av. Och sen alla som donerar får se. Jag klarar bossen.
Visst är det så? Ja, just det. Sista bossfighten i Patreon. Ja. Fy fan vad dåligt. Hur känns det? En timme och en kvart kvar. Ja, men det lär jag klara på. Tror jag. Jag tror inte det är så långt. Det här är coolt. Ja, det här är riktigt coolt. Jag älskar att det växer sjögräs direkt på satin så fort den ramlar ner. Ja. Rimligt. Fan, helt. Är inte jag på väg mot sista bossen? Det är inte bara varför är du deprimerad för, Aron? Aron. Inte ska du vara deprimerad. Pengarna. Säg, nu ser jag allt som har hänt. Just det, kolla, ska jag säga nu? Ja. Jag tror att jag har fel. Ser du Simon längst ner där? Ja. Ja, efter den så när man går vänster här så är sista bossen. På riktigt alltså. Okay. Ärligt. Men vad ska du göra här då? Ja, men alltså, nu har jag hittat allt. Hur gammal är din äldsta, Aron? Aron, ska jag ta ett snack, man? Nej, jag skojar. Jag verkar ju spela in. Jag kommer. Vad ska du göra nu? Ska jag hämta dig? Jag kommer. Nej, inte. Vad ska du göra? Hoppas inte hämta bältet. Åh nej, inte de här. Vänta, vad har man med de här? Hur ska du göra de här? Nu just det, vad de här. Hej, vad ska du göra de här? Jag kan inte dö nu. På riktigt nu? Hur var det jag kom fri från honom? Jag håller på att dö. Jag håller på att dö på riktigt. Men det är precis det, va? Bomba! Det hjälper fan inte. Så, okej, nu ska vi stå. Stå still, tack. 08, men okej. 2 år yngre än Landon. Så, jag dömer ingen, men 08 på Skogsstorm. Eller, ja. Kumla. De är lite speciella. Ja, det är säkert inte din så. Men, hur gammal är man då? Man går i sexan. Ja, alltså, den tiden, det vet jag själv, det har jag lärt mig. Att ja. När man börjar mellanstadiet, fram till sexan. Mm. Det är då man är typ, alltså så här, det är då man kan vara en snorunge. Ja. Eller då, man är så här, man är inte liten och man är liksom inte så stor heller så man får göra så. Utan man är där emellan och sen blir typ då, du vet så här, ångest och sånt där, man börjar få sånt. Man börjar typ svagt komma in lite i puberteten. Mm. Och man är osäker. För det var väl jag och det vet jag att många var. Och att man är en helt annan person. För det är när man väl börjar högstadiet, när man så här, det går du mogna till. Det är då du börjar hitta dig själv. Exakt, exakt. Så det har med det att göra, Aron, med största sannolikhet. Vi umgicks inte på det här sättet när du gick i sexan. Nej, inte när jag gick i fyran heller. I Sätra. Nej. Kände du kanske. Gjorde vi inte. Nej, vi umgicks. Nej, då var det verkligen pappa son. Men det så är det alltså med alla, tror jag. För jag vet också många kompisar som nu har... Jag tror att det var förra sommaren. Alltså sommaren efter du hade gått ut sjuan. Alltså i somrarna som var. Det var ju då det klickade. För det var ju somrarna som du började dricka kaffe. Jag kommer fortfarande ihåg när du sa det att imorgon vill jag att du väcker min pappa för jag vill inte ligga och sova bort hela dagen och så vill jag ha kaffe. För jag vill börja dricka kaffe med dig för det ser så härligt ut att jag dricka kaffe på morgon. Sen på den vägen är det. Jo, men det är så här, man inser att sin farsa är cool. Jag tyckte ju typ att så här, du håller på med hår och sånt där var askonstigt och så gjorde man, alltså det är jättesvårt att... Ja, men bara en sån grej som att väldigt nyligen så mitt gamla band, gitarristen i mitt gamla band, lokaliserade massor med gamla demoinspelningar och videos och sånt från när det begav sig, när man var rockstjärna. Och hade jag visat dig de videoklippen, eller du hade fått höra de demosarna,
för typ 2 år sedan, då hade du tyckt att de var så jävla töntigt. Jag hade inte ens fattat, jag hade fått 2 pris. Ja. Nu tyckte du till och med att det lät bra och du tyckte att det här måste du lägga upp på Spotify. Och kul grej med det är ju att pandemin tillåter det, så ska mitt gamla band ska göra lite reunion och spela in utvalda låta från Back in the Days på nytt. Men, bara för de som är Patreons. Ja, just det. Nej, men jag såg att du skrev tidigare, Joker. Han är klok, den här lille grabben. Lille grabben? Stolt över honom, det är jag. För jag menar, man behöver ju inte orda mer om det, men du har ju varit med om saker också som små grabbar inte ska behöva vara med om. Liksom. In the life. Exakt. För det är otroligt klokt. Men det är ju så, alla har ju, vet du, det är som att du är ju min pappa. Mm. Det är därför jag gillar honom då. Annars skulle jag aldrig ha gjort det. Mm. Nu kommer en miniboss här. Nej, just det, nu kommer det komma... Jag tror inte jag har fått en save än. Men den där kommer du dö direkt, tror jag. Nej, det är helt för mig och så är det. Jag fattar inte storyn med Mother Brain och hela den saken. Fattar du? Fan, du vet vad jag kom på. Det är nästan att skriva till det. Den ska till ner ett hoppet på mig. Borde jag? Det är meningen. Ja. Men... Fuck, jag minns hela munnen. Du, jag ska skriva upp Metroid på min tatueringslista till armen. Nej, du har inte spelat igenom en sån där kan du inte spela igenom ett Metroid-spel. Nej, men det kan se snyggt ut på armen. Ja, men... Jag ska spela massor med smått. Ja, det är sant. Det som jag måste fylla ut. En liten sån bara, liksom. Ja. Din Bioshock-tatuering är ju jävligt god. Du borde ju göra till något annat spel, typ. Så. Då Super till... Mario. Jag ska ju fylla ut. Till du får inte göra Super Mario. Jag vet inte. Det är ju snaken. Ja, det borde jag göra. Göra alla så här. Och Samus. Göra alla. Ja, alla Nintendo. Ja, okay. Nakna. Ja, på rygg. Ja, på hela en ryggtavla med nakna Nintendo-brudar. Nu går vi lite överstig. Sa jag det förresten, jag fick se magmotivet när jag var där senast? Ja, det sa hon. Fan vad det kommer göra ont. Ja. Gud. Du håller på att klara spelet. Ja. Är du inte glad? Det var därför jag gick hämta med folk. Men blir det save the animals eller inte? Landon, ja, men då ska jag ta den då, storyn. Mm, det betyder misstag, det sa vi förut. Ja, precis. Det betyder misstag på spanska. Nej, men Michael Landon, skådespelaren som spelar pappa, en av bröderna, bröderna Cartwright, och pappan i lilla huset på prärien, han heter Michael Landon, så då tog jag det efternamnet då till Landons förnamn. Fast det gjorde jag inte. Det är inte därför. Travis Barker, trummis i Blink 182. Ja, jag tänkte väl. Vad fan har du ljugit för? Trummis i Blink 182. Han och hans fru hade en... Save the Animals. Reality, någon docusåpa på MTV när jag var gravid. När Landon väntades. Och jag och hans mamma tyckte att Landon, som då hans äldsta son heter, det tyckte vi om. Så vi hade Landon eller Logan efter Wolverine. De Logan skulle jag fan vilja heta. Istället för Landon. Nej, jag vill inte byta, jag är avslutad. Men Logan, fattar så här. Alltså då skulle folk sluta säga Landon till mig. Ja. Det är lite daglig. Men du såg ut som mer som en Landon än en Logan när du kom ut. Fast jag ser fan lite ut som en Logan. Ja, nu är vi på sista bossen. Nej. Jo, det är vi visst. Fuck. Vad innebär det, säger det Animals då? För att när man kommer tillbaka till gamla stället, ja, så kan man välja att savea. Varför går ut igen? Savea Metroid. Säger. Nej, men det finns ett ställe man var på i början. Mm. Man träffar på djur. Mm, ja. Och ja.
Och så kan man välja om man vill savea dem eller så här. Man kan välja att de ska dö. Om man, eller du väljer inte att de dör. Men om du räddar dem så ser du typ ett skepp åka iväg bredvid dig. Och då alltså kör... det är sån här liten dum detalj. Kan du hänga med nu? Ja, jag ska bara lägga upp i svampchatten. Jag stör mig så jävla mycket på det här. Jag kan inte fokusera. Nu är jag klar spelet när jag drar den här. Jag ska ju spara på den där. Fuck, tror jag. Nu kan jag göra det helt fel. Det kanske ska spara på den här. Ja, vi får skjuta vanligt nu, eller? Eller? Det finns någon tycker jag, tack. Nu måste det bli, nu blir det bossfight på riktigt. Okej, ja. Nu har du slut på missiler. Nej, men jag ska använda de här så kommer jag börja få använda. Det känns som att det är så ingenting som händer. Det känns som att det är så här, inget speciellt som händer. Jag var ju bra på sista bossen. Ja, ja, skitbra. Så grejen är den alltså att man behöver ha tillräckligt mycket HP kvar. Ja, jag tror man behöver 3 för det. Okay. Och nu kommer jag få någon jävla regnboksgrej. Där man bara... Och så kommer det här. Det är vidrigt. Nej, Motherbrain. Fan, vad snyggt det. Metroid från Gameboy spel. Ah, så. Och nu bara. Det var inte så svårt, sista bossen. Jag kommer ihåg att den var svårare. Men det såg inte ut att vara svårt. Ja. Det är bara jag själv inte tänka på att skjuta den. Jag tänker på det. Det var för då kommer jag missa en sak. Så jag måste spanna som inte gjort. Men det är också det här liksom att man fattar att man kan göra det, för annars får man panik och hoppa omkring och försöka akta sig. Ja, yeah, men det är ju skapligt. Jag klarar sista bossen. Ja, men inte spelet än. Jaha. Okej. Okay. Men om du inte hinner nu på 3 minuter, då dör du. Nej! Är det så? Men, ja, men det... Jag har aldrig sett någon fejla på det. Jag har inte... Jag vet inte hur det är. Jag har aldrig sett någon fejla där. Mm. Men, save the end. Så jag får korsa sig. Ja. Då ska jag hugga här. Jag ska ner.
ska jag också. Hurra! Hurra! Ja! Men jag ska upp! Det känns som att det händer ingenting, som att det inte är något speciellt, visst? Egentligen. Fuck. Nej! Där ska det komma animals, som man säger animals. Då kommer det komma. Det är en detalj. Det är operation. Tror du jag fick en bild till det? Mm. Eller vänta. Det är inte nytt bästa. Eller vad var tiden? Jag såg inte. Nej, jag såg inte heller. Vad fan var det någon som såg tiden? Ja. Ja, då kör vi om den då. 6.24. Förra gången klarade jag av det kanske på också 6 eller någonting. Ja. Ja. Vi låter väl efter texterna. Vi ska köra en gång till. Ja, vi ser. Nu kör jag. Men nu ska vi köra... vad var det? Hålla handkontrollen upp och ner. Mm. Exakt. Ja, ska vi inte reagera på en spyro nu och stod bara för kul? För att de sa att man skulle, det tar 20 minuter. Nej. Kom igen. Vi ska se klart filmen. Just det. Ja. Vi kollar procent på slutet, ja. Ja. Ja, nu är det lite styr. Ja, jo. Tjena, hallå. Ja, det 6.24 är till genomslag. Ja. Och du får inte hjälpa mig att filma. Men grejen är att jag tror att jag känner mig i kameraspelet för kanske den här... För alltid, eller? Nej. Kanske typ i sommar kommer jag upp det, men... Jo, Rasklas, jag sa det bara för en liten stund sedan. Nu när jag har suttit med och sett det spelas från början till slut på det här sättet tillsammans med Landon, så... Och dels efter... podden och hur du var efter att du klarade första gången, men nu när jag har sett allting, alltså det är väl klart att jag fattar att det här är ett av de spelen som folk håller som högst.
Jag kan förstå det. Metroid Mission snabbt kanske vi skulle köra. Eller jag skulle kanske köra det. Dark Souls ska vi köra. Ja. Och sen ibland kanske vi lägger in någon, om vi är Super Mario 64 eller någon sån där. Men Dark Souls ska vi hålla på. Jo. Och det kommer vi hålla på med länge. Men Metroid Zero Mission, det är sånt som du kan streama själv. Mm. Perfekt. Ja, men vi måste komma ihåg att hålla avstånd då, Aron. Eftersom du åkte ända från Stockholm liksom. Nice, Martine. Mm. Nu håller procent av. Jag tror inte jag fick så mycket. Vad händer? Tummen upp. Jag var så jävla stolt när jag klarade den första gången när jag gjorde tummen upp. Då blev man glad. Ja, Super Castlevania står på Danos lista som vi ska, som han ska spela inför podden i alla fall. Jag har inte vetat då sånt där. 100 gör man och allting. Ja. See you next mission. Det är så jävla coolt. Och grejen att när jag spelar spelet, jag har alltid känt som jag var där förut i typ mitten, lite nära. Kanske man spelar 60-70% av så långt man kommit till när man närmar sig sista bossen. Mm. Då känns det, samma sak. Men sen så blir det när man väl pratat av, då blir man, man vill ju köra om det. Mm. För det är slutet som gör det så coolt, när man tiden springer och... Ja, men det här får vi vara supernöjda med och extremt tacksamma är vi för er som har följt med under resans gång. Men som sagt, nästa planerade stream... Det är fortfarande topp ett spel för mig. Jag sa det när jag klarade, eller det är topp tre någonstans där. Ja. Men det som vi har bestämt som nästa spel som jag kommer bisitta dig när du spelar... Från början till slut. Det är Dark Souls. Och det måste vi säga, det är inget spel vi kommer stressa igenom. Utan det kommer kanske ta jättemycket eller någonting. Det är ingenting som, nu vill vi bli klara med det snabbt. Ja, men som vårat veckoschema ser ut så blir det ju i alla fall en sittning i veckan blir det ju med Dark Souls. Någon timme, en, två timmar. Och sen så, vi ska inte ha bråttom med, vi ska leta, hitta mycket grejer, utforska och så här. Ja, vi får se hur precis. Men jag tänker att det är också ett sånt spel som är bra att man håller i liv. Så att frågan är om du ska spela det utan stream och sen så hoppa... vi får se. Det blir något vi kör. Men då kanske det blir som att vi kör liksom 3 timmar. Mm. Och sen så... Men grejen, vi kör ju så länge sen tills vi kan avsluta på ett bra ställe. Ja. Så inte det blir så här, nu måste jag stänga av. Ja, skitsamma, det kan vi snacka om. Ja, det kan vi göra. Jag hoppas att ni följer med då med. Och då har vi garanterat bättre ljud. Tack Aron, hörs. Mm. Jätteuppskattat varje gång Aron du är med. Då har den nya mikrofonen kommit. Nya kameran. Nya kameran, ja. Ska du säga det? Ska du säga hur mycket? Nej. Skaffa en ny kamera, det räcker så. Ja, det räcker gott. Mm, det var sån här TV4-kamera. Ja. Vi har köpt en kameraman också. Ja, vi har köpt en kameraman. Ja, någon som står med mick så här. Ja, gud ja. Så är det. Mm. Pengar rullar in som det ska. Det går bra nu. Stort tack till alla er som har tittat. Mm. Och ni som vill höra mig prata om det här, som inte har hört det, bli Patreon idag och lyssna på podden. Patreon.com till Svampriket. Bland annat exklusiva poddar med mig och Landon. Mm. Så är det. Ja, ha det gött. Så ses vi. Hej, hej.